Varmt välkomna till Stockholm och ECR-gruppens turné för framtidens Europa. We started this ECR vision of Europe's future already 6 months ago. And we did it with one intention. Make sure that every citizen of each member state knows that there is an alternative future for European Union. Ja, det är ju mycket som händer nu, både i Sverige och i Europa och övriga omvärlden. Vi står inför stora utmaningar, både vad gäller migration, organiserad brottslighet och ekonomin och den rådande pandemin. The fact is that we in the ECR group are the true supporters of Europe because Europe does not mean, or at least should not mean, a centralized bureaucratic set of institutions. Europe should describe the great variety of nations that make our continent such a vibrant and significant place. A future that doesn't create conflict between friends and allies, and a future that protects tradition, values, and national identities. In short, the noble idea of the founding fathers of uniting the nations of Europe in a community of cooperation had been forgotten and replaced with an attempt to build a centralized superstate. Vår vision för Europa, den präglas av starka nationella demokratier med ett stort medborgarinflytande. Där varje nation ska avgöra sin egen framtid och även de minsta nationernas egenskaper och unika kulturer ska respekteras. Är det EU vi har idag verkligen så demokratiskt som man vill att det ska vara? The diversity of opinions, for example, is one of our continent's greatest strengths. But we see little spaces for free speech of different points of view in many of the big debates in Brussels. A Europe that is not listening to its citizens cannot be strong, not inside Europe itself and also not internationally. Verder is denk ik nodig dat we het takenpakket van de Europese Unie heel goed afbaken. De Europese Unie moet zich alleen bezighouden met grensoverschrijdende onderwerpen. Bijvoorbeeld handel en migratie. Inom invandringsområdet, där vi definitivt ska bestämma det själva hemma i vårt land, vad vi klarar av och vad vi inte klarar av. Så att nej, jag ser det går på fel håll. Man har stora ambitioner och den konservativa rösten, den behövs mer än någonsin. So in this would be the first one I would say, the EU needs to come with a plan to stop, not only on documents, but in reality with actions, to stop the human smugglers, to have negotiated the return policy to third countries to stop the boats from departing. Och där även de här mer vänsterliberala partierna ändå fick upp ögonen för att det finns en gräns för vad vi klarar. Vi har ju sagt det länge. Sen förstår jag att vi behöver ha samarbeten eftersom vi ändå har en yttre gräns och så. Jag tycker det är viktigt att vi gör gemensam sak för att hålla den gränsen. Vi ser ju samarbetet i Europa som självklart. Samarbeta kring handel, samarbeta kring miljöproblem som ju inte känner några gränser. Det är svårt att bekämpa miljöproblem bara i ett enskilt land. Internationellt organiserad brottslighet är också en sån sak där vi måste samarbeta och där EU fyller en funktion. Kriminaliteten som tyvärr ökar för oss nu mycket tack vare på grund av att vi har den fria rörligheten inom EU och bristande gränskontroller. Och det här har ju gjort att vi ser en ökad gränsöverskridande kriminalitet i Sverige, vapensmuggling och så vidare. Och även tullen har ju en väldigt viktig roll som skulle kunna göra mycket mer än vad de kan göra idag. Man låser sitt hem om natten därför att man hatar alla människor som finns utanför ens hem. Man låser sitt hem om natten därför att man älskar sitt hem, framförallt därför att man älskar de människor som finns inuti det här hemmet. Lösningen är det att vi alla tar ansvar som nationer genom att stärka våra respektive länders rättsväsenden och använda det som en utgångspunkt för samarbete. Vi behöver ju vrida hela EU-projektet tillbaka till grunderna, och grunderna är ju egentligen den inre marknaden, frihandel, fri rörlighet av varor och tjänster och kapital och så vidare. Det är liksom grunden. Europas länder har hittills haft ett bra samarbete sinsemellan utan överstatlighet och utan att Bryssel har lagt sig. Varför ska vi gå ifrån ett fungerande koncept genom att ge mer makt och centralisering till EU? Our idea is to stimulate a new debate, to offer a new hope for Europe, to discuss ways we can put our national democracies back at the heart of the European idea.